Hej, jag heter Jonas Bergman och jag är ordförande i kommunstyrelsen i Halmstad. Vi har en ambition i Halmstad att vi ska ha Sveriges bästa företagsklimat. Men för att den ambitionen ska bli verklighet så behövs det ett genomgripande, strukturerat och långsiktigt arbete. Just nu pågår därför inspelningen av vår kanske största utbildningsinsats någonsin för att förbättra företagsklimatet i Halmstad. Politiker, företagare, kommunala chefer hjälps åt att beskriva ambitioner, arbetssätt och företagandets villkor. Filmerna ska sedan användas som underlag för utbildningsinsatser men också för samtal på arbetsplatsträffar i hela kommunen för att stärka vårt företagsklimat. Vad kan jag eller vad kan vi som arbetsgrupp bidra med för att uppfylla målet om Sveriges bästa företagsklimat? Hela Halmstad tjänar på att företagen trivs och mår bra i vår kommun. Mår företagen bra så mår också Halmstad bra. Därför gör vi detta tillsammans.